Du har många fingrar med i olika kakburkar gällande startups, styrelsearbete och så vidare. Vad ska vi prata om idag? Jag tänker ju att vi i så fall pratar om lite det jag engagerar mig i och är passionerad kring. Och det är ju entreprenörsresor, men också den andra delen som inte låter lika sexig, som är governance och styrelsearbete. Och varför det kan vara värdefullt för bolag i resan. Vad är governance? För mig är det väl liksom strukturen som säkerställer att du verkligen kan lyckas med din kreativitet och allting runt omkring. Alltså att du rapporterar på rätt sätt. Att du har allokerat tid för strategi, att du har bra avtalsstruktur, att du ser till att bolaget sköts enligt de lagar och regler som finns. Och det är ju mycket av det som faktiskt hamnar hos en styrelse ofta. Eller om man inte har en styrelse hos ägaren som själv har satt sig i styrelsen på pappret. Just det. Och det finns ju för- och nackdelar kan man ju säga. Vilka tycker du bör lyssna på det samtalet i så fall? Alltså jag skulle säga alla som är intresserade av att driva bolag har en vinning i det. Eller driver bolag. Eller är intresserade av liksom tillväxtresor. Så det är ju ganska brett och ganska kaxigt sagt kanske. Men vill gärna kunna ge lite perspektiv på varför styrelsearbete kan vara bra även i ett tidigt skede. Och hur man kan sänka tröskeln för att jobba med det. Och varför man faktiskt ska lägga lite mer tid på det här tråkiga strukturkapitalet tidigt för att faktiskt kunna växa och springa snabbt sen. Men då kan vi ju utifrån perspektivet både en person som vill starta bolag som på nätverksträffen vi sågs på senast. Personer som har kommit en bit i sin resa och några som kanske är etablerade. Vad vi kan ge för råd och rön kring det. Men sen eventuellt då kanske anställda personer, hur de ska tänka om man är anställd i ett startupbolag också. Och vad styrelsen är för funktion och allt det. Absolut. Och sen går det ju att prata om just de sakerna vi pratade om sist. Liksom ensamheten som entreprenör. Hur kan du hitta, alltså både genom olika, det är också sådär genom styrelse eller mentorer eller bara grupperingar där. Alltså kollar du på Growth Minds eller de här typen av fellowship, hur mycket du faktiskt kan få ut av att sitta i ett rum med andra grundare. Och hur man behöver skapa de utrymmen som faktiskt, där det faktiskt finns möjlighet för samtal om de här banala men ändå väldigt svåra sakerna som det är att faktiskt vara entreprenör. Som kan vara en sån enkel grej som att jag är helt manisk i mitt företag just nu. Jag negligerar egentligen min familj. Jag mår dåligt för att jag har så dåligt samvete, men samtidigt så är jag inne i liksom passionstid. En elitidrottare hade kanske haft lite mer överseende. Men en startup-grundare som har fått feeling och verkligen brinner för någonting har ju inte det. Och det tycker jag kan vara spännande med. Förra veckan så pratade jag med Petter Menning som är en person som har tagit flest medaljer, eller en väldigt stor mängd medaljer i alla fall i Sverige i VM och EM. Han kör kanot, ingen vet vem han är. Nej, men jag har hört hans namn, men det är för att det finns en jättefin kanotklubb i Borås. Vänner som vi tränar med där. Nej, men vi diskuterar just det här kring mindset och det är ju lite samma sak, att man liksom ger sig fan i någonting för att man så att säga. Och jag tror att det där är svårt för att en entreprenör är inte riktigt erkänt. Nu börjar det bli finare att vara entreprenör igen. Kanske, eller det går i vågor. Kanske att det går neråt igen också. För så mycket PR och negativ media man får för entreprenörer som driver bolag och all konkurser som kommer. Men det är ju inte det att man kan få se sig själv lite som en elitatlet riktigt. Utan man förväntas ju fortfarande göra allting. I de delarna. Du ska vara mamma också. Du ska vara mamma, du ska vara pappa, du ska hinna med dina vänner, du ska hinna hjälpa andra. För oftast du är en sån person som alla andra frågar om hjälp från. Vilket jag tycker är en så här rolig grej. Man hade inte frågat en elitidrottare om han kan skriva hon kan skriva ett träningsprogram till en. Men istället så är det så här, men du, jag funderar på det här, hur ska jag göra med den här momsregistreringen? Du driver ju bolag. Och så vill man ha hjälp med de där sakerna ändå. Skulle bara sätta på flight mode. Men jag tänkte, innan vi går för djupt, kan vi berätta vem Hanna Moisanders bakgrund är på en minut? En minut. Bara för att liksom, varför ska vi lyssna på det? Varför är du trovärdig i den här kontexten då? Alltså, den stora anledningen till det, jag har jobbat med 30-tal olika bolag. Som konsult, mentor, rådgivare, advisor eller liknande. Har ett jättefint nätverk med entreprenörer. Driver idag ett styrelseutbildningsbolag. Har jobbat med styrelser de senaste 12 åren snart. Så jag har ganska god erfarenhet där med. Som extern. Jobbar väldigt nära entreprenörer. Jobbar gärna nära
bolag där jag kan investera lite själv med, men har väl inte riktigt kommit så långt i den resan än. Men vi har 6-7 innehav där vi har hjälpt bolag och även investerat lite. Och utöver det har jag gjort entreprenörsresan själv. Jag har varit med och startat ett gäng bolag. Har misslyckats med resa kapital. Jag har lyckats med att driva bolag. Jag har fått tacka nej till att fortsätta driva bolag som extern vd för att det inte riktigt var en affärsidé jag trodde på. Jag har varit i många av de här tuffa situationerna som du är som grundare. Och har väl också bolag som fortfarande lever, vilket är kul. Så det ska ju sägas. Men jag har lärt mig mer av de misslyckanden man har gjort på vägen också. Så att det finns mycket legacy som finns med. Och apropå legacy, vad är ditt legacy om man ser på liksom, vad är ditt why eller ditt mission eller vad är ditt liksom? Ja, jag vill göra skillnad. Det är en stor del. Allt det jag gör kan jag påverka till det positiva. Om det är så att jag jobbar som konsult på ett lager och kan liksom se till att det här blir bra, eller om det är så att jag hjälper ett annat bolag, så vill jag kunna påverka till det bättre. Och det är i det lilla till det stora genomgående. Och då tycker jag det är roligt också. Och det är ju det där jag kan tycka det är roligt att göra basic grejer till jättestrategiska grejer för att jag verkligen känner att jag gör skillnad i det. Måste det vara roligt att driva företag? Alltså det är inte roligt alltid att driva företag. Det vore en lögn i det. Men om jag känner att det är en del i något, att man har en väg utstakad, så tycker jag att det är roligt. Och i det stora hela när jag kollar tillbaka så har jag haft väldigt roligt. Men jag har ju varit med om väldigt tuffa situationer också. Och jobbiga situationer och mycket problem. Men i det stora hela så kan du nog välja lite grann hur du ser på bilderna. Och utmaningar, om du ser det som utmaningar eller kriser. Och jag har nog lite uppväxt med att se det som utmaningar. Och då har man ju också ett tankesätt att säga att utmaningar är roligt också. Och du utvecklar dig. Sen är det ju en fördel att inte vara långsiktigt. Alltså hade jag varit långsint och grämt mig över saker och ältat saker, så hade jag ju tyckt det varit väldigt jobbigt med allt som har hänt på vägen. Men jag har kul varje dag. Och sen kanske inte hela dagen, men jag har kul varje dag. Har du liksom en utstakad väg och en ledstjärna dit du är på väg nu som är tydlig? För jag har mer delmål än en ledstjärna. Jag har en idé om att jag vill ha kul när jag jobbar. Genomgående. Jag vill fortsätta göra skillnad. Jag vill påverka människor. Jag vill kunna vara generös. Alltså jag har värderingar som är mina ledstjärnor. Sen vill jag kunna göra så mycket skillnad som möjligt. Det betyder inte att jag behöver vara det, men kan jag påverka många människor? Tar man Growth Minds till exempel, kan vi påverka många ledare att bli bättre på självledarskap, bli bättre på att utveckla sig själva, driva sin affär framåt. Då kan vi påverka många människor. Med ett mål om att påverka 1 miljon människor genom att påverka ledare. Den typen av arbete, det vill jag kunna göra. Och i alla olika projekt och bolag så har jag olika typer av mål. Så jag har många olika mål i de olika bolag och relationer jag är i. Men kanske inte så att jag faktiskt jobbar för ett enda mål. Men kunna styra mer över sin tid, vara mer fri kanske i framtiden. Men samtidigt så, jag har varit fri i tider och kan alltid välja, men jag väljer alltid jobba ganska mycket ändå. Så att jag ser kanske inte att det kommer ändras jättemycket. Nej. Men då jobbar du också för att det är liksom en del av ditt liv, kan man säga? Ja, absolut. Det är en väldigt stor del av mitt liv. Och det är stor del av det är min passion när det kommer till de delarna med. Och lite men du finner mening i jobbet som... Ja. Jag finner mening i att kunna göra skillnad. Och jag absolut kan göra skillnad av andra saker också. Men det är i större skala när det kommer till företagande på det sättet. Om det är passionsdrivet företagande. En intressant fråga apropå entreprenörskap. Ska alla bli entreprenörer? Nej, absolut inte. Alltså, jag fick väldigt tidigt veta att det är tur att inte alla är likadana, om man säger så. Och jag jobbar gärna med personer som inte är precis som mig. Som har lite mer riskbenägenhet kanske, som är mer kreativa grafiskt, som har de delarna som lite mer trygga. Alltså, få den dynamiken, det tycker jag är perfekt. Och för mig så är entreprenörskap någonting som, det ska vara passionsdrivet. Du får inte ha du får inte ha för mycket ångest över att ha lite risk i det du gör. Och du måste hinna andra uppsidor med det. Så det är vissa typer av personer. Du måste uppoffra ganska mycket. Och det är lite likt som vi pratar elitidrottare med. Satsar du som elitidrottare på att verkligen lyckas, det är bara en som står överst på pallen. Och det är kanske lite fler som kan lyckas med företagare, men du kan ju fortfarande kanske vara OS-truppen. Men du överst på pallen kanske bara en. Så att du måste ju våga satsa. Och
ser man på företag i Sverige så är majoriteten av Sveriges företag eller Sveriges BNP uppbyggt av små och medelstora företag. Så det går ju att bygga den typen av bolag också. Men jag säger inte att det behöver vara en garanti att man behöver driva bolag. Och jag har många runt omkring mig som absolut inte har den drivkraften. Men ändå har väldigt, väldigt mycket driv i sitt arbete. Jag tänkte kring definitioner. Startups är ju det coola ordet nu. När jag startade så hette det liksom småföretagare eller liksom egenföretagare eller whatever, något sånt. Och som vi snackade om innan, liksom hur coolt det är, går ju lite upp och ner. Och för några år sedan var det gratis att få kapital. Vi tänkte vi kunde prata lite kapital sen också. Det kan jag. Nu är det väl lite mindre gratis pengar, kan man tänka sig. Hur är din definition av liksom, entreprenörskap, företagare, startup? Jag skulle säga, för mig så är en entreprenör kanske inte bara den som startar ett bolag utan den som driver igenom det. Alltså en person som har mycket idéer, startar saker, det är en typ av person ibland. Och sen den som en entreprenör för mig är ju den som verkligen driver ett bolag från idé till en produkt till någonting som finns där som är stadigt. Och det är ju långsiktigheten i det hela också. Och det tycker jag är viktigt. Och då blir man kanske en företagare. Sen en företagare för mig kan vara en person som fortsätter driva bolag på sikt med. Kanske fortsätter man om man nu har haft det här bolaget. Det är steady, det blir mer kanske förvaltning. Jag hatar ordet förvaltning, men förädlingsfas. Fortfarande tillväxt och det. Då kanske man kommer in att man är företagare mer. Ja, men mer operatör då? Precis, ja. Mer operatör. Man kan fortfarande jobba med liksom innovation i det man gör. Hela tiden göra saker bättre. Men man kanske inte blir lika mycket entreprenör i det. Att det är inte samma starta nytt på samma sätt. Så jag tror det finns lite faser. Sen för mig, alltså startup-fasen är inte min favorit alls. Utan jag älskar idéer, jag älskar starten och jag gillar de delarna. Men jag tycker det är riktigt roligt när man börjar komma igång och få lite mer traction. Man har kunder, man har data att få in och kunna faktiskt göra saker bättre. Och man har mer att jobba med. Det är egentligen där jag tycker att det är som roligast. Men alla företag kallar sig för startups. Ja. Det ska vara disruptivt och det ska vara hej och hå. Ja. Liksom. Och jag tycker det... Även Klarna, va, som har funnits i 15 år. Och jag skulle ju säga att det är mer scale-up kanske. Men sen de vill ju alltid innovera med. Men för mig så är det... Alltså, startup har väl en gloria som jag tycker kanske är lite för fin i det läget. Det är ju väldigt spännande att kolla på scale-ups och de här bolagen som har potential att växa lite till. Bolag som kanske är lite traditionella också. Och ser man på investeringar tycker jag det är ganska spännande att se. Finns det bolag som man kan gå in och hjälpa för att växa till det dubbla? Eller öka 3 gånger också. Med det sagt så har vi ju investerat i en fond som går in jättetidigt också. Men då investerar jag mer i människorna som är superduktiga. Det är Wall Streets fond, alltså de är extremt duktiga och operativa i de delarna. Och då vill jag att de gör det jobbet. För de får gärna liksom driva det. Jag kan supportera om jag kan göra någonting. Men personligen så tycker jag det är roligare att hjälpa bolag där det finns lite att ta av. Och man kan göra lite mer skala i sakerna. Och man kan kolla på data och säga att alltså det är inte bara en indikation på att om våra första 100 kunder så ser det här ut så. För det kommer så mycket biases in i den delen med. Och vilka 100 är det? Och så här, metoden för att få fram datan. Men har du då 1000 interaktioner du kan jobba med. Då tycker jag det blir riktigt spännande. Då blir det big data. Ja, lite mer data i alla fall. Alltså, du kan liksom säga att det är mer sannolikt att det här är vart vi ska gå. Och också när man börjar komma en liten bit så kan man säga, men hur kan vi optimera? Jag kommer ju från en logistikbakgrund egentligen. Alltså operativt med logistik, operations, har jobbat med. Ja, men det var ju Nelly där på någon nivå som våra vägar korsades en gång. Ja, precis. Det var ju tidigt. Och då var det ju liksom logistikutveckling, processutveckling, upphandlingar. Alltså de här sakerna. Och det var ju optimering hela tiden. Och från det att vi hade 18 miljoner i omsättning när jag började på Nelly så jobbade jag ju med optimering tills jag slutade när vi var närmare miljarden. Så det var ju 5 år av att jobba med konstant intraprenörskap. Jag tycker det är ett ord och ett begrepp som är underskattat. För det är liksom en av de viktigaste personerna för att få ett bolag att verkligen växa. Det är att ha många intraprenörer och också ha ett management-team och ledning som vågar ge intraprenörerna space. Det är liksom lika viktigt så att de har personer som jobbar med det. Men också att det finns liksom kraft att faktiskt hela tiden utveckla och förbättra. Och starta lite bolag i bolaget. Kanske inte var jag som initierade bolaget ska sägas, men jag var ju en stor del i att möjliggöra att det funkade.
när det kom till de liksom tråkiga operativa delarna. För det var oftast det som hamnade hos mig. De andra var duktiga på sälj och på hur det ska se ut och de delarna. Jag tog logistik, operations, upphandlingar typ. Men då var du operatör fast innovatör på något sätt då? Ja, men precis. Alltså, men intraprenör tycker jag är ett bra begrepp. Och sen är det intraprenör? Ja, intraprenör. Ett i istället. Just det. Finns ett gäng, de borde du kanske bjuda hit också, men ett gäng som har skrivit en bok om det och även har en modell för det. Så väldigt, väldigt bra när det kommer till intraprenörskap. Så det kan jag koppla ihop med sen. Och det kan jag också rekommendera. Kolla på de olika och som företagare, sent skede, alltså när man jobbar kanske i förädlingsfas, identifiera vilka typer av intraprenörer har jag här. För de kan låsa upp mycket den här tillväxten. Och framförallt i de här tiderna när det sker så mycket effektivisering. Eller finns mycket effektivisering att ta till. Så är det de här personerna som kommer hitta de här smarta AI-lösningarna kanske. Som du kan implementera på ditt bolag. Jag vill jättegärna nörda ner mig lite i AI och dina spaningar kring de företagen du sitter i. Hur det implementeras i olika typer av branscher. Men först kring just entreprenörskapet och entreprenören som sådan och kanske att inte alla ska bli entreprenörer. Vilka är de största kanske nackdelarna eller saker som man inte tänker på gällande entreprenörskap enligt dig? Alltså jag skulle ju säga att den stora delen är ju att du kan inte riktigt bana ut vilken väg det ska gå. Du har ett mål, du har en väg du vill gå, du har en vision, du vet vart du vill. Men det enda jag kan säga som jag har lärt mig det är att det kommer inte gå den vägen. Det kommer vara upp och ner, det kommer vara fram och tillbaka. Du kommer möta så mycket hinder, din idé kommer inte vara samma. Och det är väl en sån sak. Om du behöver en stadig väg och en stabilitet så har du inte det som entreprenör. Då har du jättetur. Och den som har det, den önskar jag lycka. Men jag har inte upplevt det i något av de bolagen. Och det kommer alltid nya saker. Det kan vara omvärlden som påverkar. Men det kan också vara så att vi behöver ändra hela vår idé. Och det är väl en sån sak som jag skulle säga att vet du att du har stabilitetsbehovet. Då finns det andra roller som är mer lämpade. Men apropå riskbenägenhet. Är det liksom ett kriterie för att vara en entreprenör? För att alltså, om jag tittar till mig själv, en anledning till att jag blev en sökande, nyfiken person var väl att jag hela tiden kände att du börjar med så patient för att ta en anställning. Men också, alltså jag kände så om jag inte lyckas med det här så kommer jag bli hemlös i princip. Jätteorimlig antagande upp. Nej, men jag fattar vad du menar. Men liksom, det var den känslan liksom, om jag inte liksom, vad är det för pain folk har för att bli entreprenörer egentligen? Alltså pain, jag tror att det där är delvis att man inte passar in och nyfikenhet och liksom så här, inte känner att man passar in i de mönster som är. Det tror jag är en pain som ofta är när man för att börja bli entreprenör. Sen när man väl jobbar som entreprenör så är det ju alltid en stress. Framförallt så som du har byggt upp ett bolag med många anställda, att kommer jag kunna betala lönerna? Kommer jag göra det? Måste jag gå ner igen? Ta dialogen hemma om att nu är det så att vi kanske har ett år utan lön nu igen liksom. Och alltså bygga den stabiliteten, och det där tror jag är en av de största painsen som är, och det är ju liksom finansiell otrygghet som finns med där. Och ibland så kan du själv vara ganska bekväm med att ha finansiell otrygghet, men du har en partner som inte är det. Du kanske har liksom en omvärld, ett liv du vill som inte är i synk. För att företaget går på ett sätt och sen så vill man att privatlivet ska gå på ett annat sätt. Där man kanske känner att nu börjar det bli att vi behöver liksom skaffa hus och det här. Och det kanske inte lirar. Och det tror jag är en stor stress i också för många entreprenörer. Man behöver lite, tyvärr, alltså acceptera att njuta av resan som den är och acceptera att det kanske inte alltid blir som man tänker sig. Har alla entreprenörer någon form av bokstavskombination eller diagnos, tror du? Alltså, ja, jag skulle då säga att det finns, väldigt många har det. Och det var ju, ser man sådana rum när man blandar mycket entreprenörer så är det ju speciella människor. Mycket ADHD. Det är mycket ADHD i det. Sen är det ju så här, jag vet ju många väldigt så här framstående som är lite autistiska också, för att då kan man fokusera på en sak med. Men det är nog genomgående att många entreprenörer har personlighetsgrader som drar åt väldigt starkt åt några håll i alla fall. Och det är ju styrkor. Sen behöver man ju, och det man behöver veta då, det är att du måste ha personer i team runt dig som inte har det här. Just det. För jag hade ju, alltså flera som mig i ett rum eller ett bolag hade ju varit jobbigt.
Men då behöver man liksom, får man in de här personerna som är lite mer stabila. Det är väldigt, väldigt bra. Men just nu var det inte så när jag växte upp, men vad jag har hört, så nu sätter man ju mycket labels mycket mer på barnen. Ja. Är det bra då? Alltså jag skulle säga att jag gillar inte labels på det sättet. Vissa kanske behöver det. Och kanske vissa, nu kanske jag är lite hård i det, men vissa föräldrar kanske tycker det är skönt att få en label. För då vet man det här är en diagnos. Men då är inte de entreprenöriellt lagda, så de kan inte tänka utanför boxen. De behöver tydliga instruktioner. Ja, men lite så tror jag. Och, alltså, så att barnet kan tänka fritt, men den föräldern kan inte tänka fritt och behöver verktyg för att kunna hantera barnet. Typ. Ja, eller behöver liksom kanske förklaring att det var inte min resa uppåt också. Eller hur jag liksom, hur jag uppfostrar barnet som spelade in. Utan det är faktiskt så att det finns en diagnos som finns med. Men jag har ju alltid vetat att jag har troligtvis haft en diagnos. Jag har fått frågan om jag vill ha den på papper senare ålder med. Men när jag hade en hjärnskada som jag trillade och slog mig, och då fick jag frågan av hjärnskadeteam. Men jag har aldrig känt att jag behövt det, och alltid känt att det där verkligen varit en superpower. Så de dragen är ju en superpower om du väljer att göra det. Och jag tror att många äldre skulle behöva prata om det. Alltså typ så här, min ADHD gör att jag kan jobba med många saker samtidigt. Jag kan mixa mellan olika. Så jag har ju 5-6 olika bolag jag jobbar med från styrelse. Jag har lite advisory. Jag är också väldigt lätt. Alltså jag kan gå från att prata med dig här till att hjälpa någon till att försöka göra något annat. Och hela den omställningsförmågan och bolla mycket, det är ju min personlighet som gör att jag kan det. Och det kan ju stressa vissa, men för mig så är inte det särskilt stressande. Och det är ju en sån där sak som är skön. För mig däremot så är det ju stressande när jag behöver sitta en dag och typ fakturera och göra så här tråkiga grejer. Exakt. Det tycker jag ju är så här, det börjar krypa under skinnet liksom. Precis. Man måste liksom bara dumgörat liksom. Ja. Men det behöver ju också göras. Ja, och det är kanske då jag inte har lika kul. Men som entreprenör, men det här när man har många bollar i luften och försöker lösa. Du känner inte passionen då? Liksom. Nej, inte riktigt passionen då. Men jag har också så här, faktiskt, jag gör det själv. Jag vill göra det, även om det är de tråkiga delarna, administrationen. För att det är en del av det. Ja. Och det är ganska bra att ha tråkigt ibland med. Även om man inte vill inse det själv. Men jag tänker just angående det här liksom, personlighetsdragen där då. Det diskuteras ju kring just den här liksom, hunter-gatherer back in the day, hej och hå. Vi har en stam eller en grupp människor på 100 personer. Det krävs några som är riskbenägna, några som är 100% inte riskbenägna och så vidare. Och då skulle man kanske också sätta labels på vissa av de här personlighetstyperna, men samtidigt det viktiga är väl att man lär känna vad är den här personens styrkor och svagheter och hur kan man integrera det i ett team då exempelvis eller i den resa man är på. Och jag tror att det är mycket självledarskap som behövs tidigt. Jag har önskat att man i skolan pratade mer om hur man lär sig. Hur lär jag mig på bästa sätt? Alltså de delarna. Verkligen. Det hade varit superbra. För alla lär sig ju inte på samma sätt. Nej. Men skolan är ju verkligen så här. Den är ganska stadig. Du ska göra det på det här sättet. Liksom. Och även typ så här studieteknik. Hur kan jag lära mig läsa snabbare? Du kan öva allting. För det är också en sån här sak. Du är född med vissa färdigheter, men du kan alltid träna dig till färdigheter med. Och det är så här, jag är inte född strukturerad, men jag är väldigt, väldigt tränad till att vara strukturerad. För att om jag ska kunna nå vad jag vill göra, prestera på den nivån, göra hela den här bredden, få ut maximalt, då måste jag vara strukturerad. Så det är liksom ett adaptivt beteende som jag har jobbat med typ sedan jag började jobba. Så jag har ju jobbat med att bli mer strukturerad kanske i 15 år. Nu skulle jag säga att jag är relativt strukturerad. Och det är inte medfött. Och det är viktigt också att få med det, att du kan ha egenskaper medfött, men också sådär egenskaper du får träna upp under tid. Och därför är det viktigt också att tidigt veta vad är det du behöver träna på. Och det finns en Now Discover Your Strength, jag tror det är Malcolm Gladwell, kan jag säga fel nu, men som har skrivit den, och den läste jag när jag var typ så här 21-22 och gick någon så här MTG Academy-utbildning. Och den tyckte jag var så sjukt bra, för där pratar man verkligen om att alla får vara olika. Just det. Att inte fucka in utifrån att man behöver få liksom olika förutsättningar. För förutsättningar kanske är ungefär samma, men olika verktyg för att nå det. Och det tycker jag är super bra. Och med alla de här delarna, när man ger en diagnos tidigt, så hoppas jag att man faktiskt säger att du har absolut samma förutsättningar. Men du kommer behöva andra verktyg. Exakt. Så här kan du göra det.
Ja, precis, och alla behöver olika verktyg för att kunna hantera det. Liksom, för att ta sig. Och förebilder som visar att det går. Jag vet att det finns också dyslexi. Sitter ju och läser hur mycket styrelsematerial som helst. Men skulle liksom inte läsa böcker. Jag lyssnar på allting. Alltså det är så enkel grej. Det finns en app liksom som för dyslektiker, gjord av dyslektiker, som jag använder, som liksom lyssnar, läser upp allting. Och det är talsyntes så bra. Och jag har inga problem att ta till mig på det sättet. Och hade jag vetat det tidigare kanske det gått snabbare för mig att göra saker. Men man hittar ju lite metoder. Och dyslexi är ju fantastiskt om du ser hur kreativ du kan bli av det. För det är en person som inte kan jobba enligt den vanliga mallen. Utan då måste du hitta andra lösningar. Och då blir du oftast väldigt kreativ. Och det är en sån person man verkligen vill ha i olika rum. När det kommer till strategiska, innovativa lösningar. Född utanför boxen. Ja, men man blir lite det, helt klart. Och det är ju den där personen som kanske svävar iväg och hittar nya. Liksom, när man tar hunter gathering så kanske det är inte någon av dem precis. Det är kanske den som går lite utanför det området vi brukar leta. Och så hittar man en gömma med massa fina bär eller någonting. Exakt. Och så får alla andra ta sig dit. Och det är den här upptäckaren som alla liksom behövs. Alla behövs. Och det tror jag är väldigt viktigt. Och också så här som entreprenör och som kanske för med mycket energi i de här delarna, då får man lite fördel där. Och för att det är ju, man blir lite mer utåt. Och det känns som att många kanske vill ha mycket energi. Men jag tycker det är minst lika viktigt att röra sig med personer som faktiskt tar hand om sin energi mer, är lite mer tänkande. Och jag fascineras mycket av samtal där man har personer som man märker tänker ordentligt. Och bara så här, gud vad tänker du nu? Och jag tycker de är så häftiga. Alltså de som är lite mer olika mig. Som kanske ibland skulle behöva liksom varva ner, tänka igenom en gång innan man pratar. Man märker att det kommer från en annan approach. Liksom. Ja, en annan personlighetstyp. En alien mind. Ja, men lite så. Men det är väldigt, väljer man att se det som nyfiket, precis som du pratar om, så tror jag att man får ut jättemycket av det. Och det är spännande. Jag tänker om man istället är anställd och jobbar i ett team, exempelvis i en startup, med den här typen av konstiga personer. Ja, precis. Är det något speciellt man bör tänka på eller ta med sig för att förstå det? Ja, jag skulle säga i alla de lägena så alltså, alltid vara ganska öppen med sig själv. Vi pratade mycket om empatisk kommunikation, men också så här, nu förklara, men vart är det vi ska? Det här behöver jag för att veta vart vi ska. Ibland så kan det vara så att personen i fråga som driver bolaget inte kommunicerar helt. Vad är det som händer runt omkring oss? Får man en känsla? Kommunicera det då. I ett litet team så måste det vara tajt kommunikation. Och få då hela kommunikationen vara kring liksom transparent. Hur går det för bolaget? Vart ska vi? Vad kan jag hjälpa till med mest? Och faktiskt i teamet hjälpa till och hitta så här, vad är det för strukturer som gör att alla kommer må bra. För den här entreprenören, beroende på hur stort bolaget är, kanske inte är den som ser allas behov. Om man samtidigt sitter med alla kriser som ska hanteras, allting där. Så uttryck det du behöver på ett väldigt konstruktivt sätt. Ett exempel kan vara liksom, när du kommer inspringandes på det sättet så känner jag att det verkligen brinner. Jag skulle önska att du kanske kommunicerar hur läget är för att få mig att känna mig mer trygg i den här situationen och på våran resa. För det tar mig energi just nu. Alltså, få fram det där på ett sätt som faktiskt är framåt och för bolagets bästa. Det tror jag jättemycket på. Och faktiskt utifrån sina egna behov. För att du ska kunna prestera även i ett startup-team, det är ju startelvan. Liksom. Det handlar inte om att du i en startup är en i mängden. Du är en av de viktigaste spelarna. För det är så tidigt så alla är viktigaste spelarna. Och då är det viktigt också att förstå att du ska förutsättningar för att göra ditt bästa jobb. Sen kommer du kanske få ändra om varenda order som skickas ut för att någonting blev fel och för att göra det så här tråkigt. Men det är inga problem liksom, att jobba i motvind när man har ett gemensamt lag i det. Men se till att liksom berätta vad du behöver för att kunna prestera på topp och göra det bästa för bolaget. Vad är det fler för toppspelare man behöver där i starten? Utöver den här crazy personen. Typ entreprenören. Ja, jag skulle säga att du jättebra med den här crazy entreprenören. Det är bra att ha den där som behöver stabilitet. Som uttrycker det. Kommunikativa personen där. Jag skulle också säga någon typ av stabilitet. Alltid bra. Någon som kanske ser lite mer risker. Är det någon typ av senior advisor typ?
Ja, det kan vara det. Eller så kan det vara en person som är med i teamet också. Vissa gånger typiskt engineer, alltså ingenjörspersoner mer som liksom... Den här blåa. Ja, men lite åt det hållet. Men det kan också vara, alltså, om du har har möjlighet till det, alltså tidigt i en startup, så stabiliteten utifrån att faktiskt ha någon som håller det accountable och en mentor eller ordförande eller liknande som är advisor till vdn, det tror jag jättemycket på. Och jag jobbar ju som ordförande till några bolag. Och hur stora är bolagen ungefär som du jobbar i? Styrelsemässigt så har jag har ju en startup som är, det är inte pre-revenue, men lite revenue. Sen har jag bolag upp till närmare och 300 miljoner. Och pre-revenue för de som inte vet. Ja, innan egentligen börjar få intäkter. Ja. Alltså, men är alla de bolagen som du är involverad i liksom startup typ av bolag eller etablerade bolag? Eller? Jag gillar ju mixen för jag lär mig så mycket av det. Så jag har både liksom fina familjebolag som är lite äldre till att jag har bolag som har tagit in kapital som är mer scale-up-fas. Sen har jag ett listat bolag som jobbar med investeringar utanför Stockholm, Piteå och Göteborg som fokus. Med extremt inspirerande människor i det som man kan lära sig mycket av. Piteå och Göteborg? Ja, har kontor i Piteå och Göteborg. Okay. Så men utanför Stockholm gärna. Just det. Och det ligger ju nära mig om hjärtat som kommer från Borås. Att liksom, jag ser ju hur mycket kapitalet är här. Inga dryga 08. Nej, men alltså, kapitalet är ju väldigt centrerat här. Så jag gillar ju att se när kapitalet kommer utanför. Det är centrerat i Stockholm och så är det väldigt mycket kapital som går till manliga grundare. Försöker driva på de förändringarna. Men sen ska jag också säga, jag har ett finskt bolag som är scale-up-fas. Som verkligen har gått det här från startup till riktigt scale-up. Och sen lite startup. Och 2 startups som är rent startup, ska sägas. Jag tänker just de här bolagen då som du gärna vill jobba med som är utanför Stockholm, som ett exempel. Yeah. Efter covid, folk börjar jobba digitala möten. Har det förändrats rätt mycket gällande deras möjligheter? Jag tror att delvis ja. Jag tror att utmaningen ligger lite grann också i att vissa av de här vet inte hur man söker pengar på samma sätt. Det finns inte samma strukturer för det. Jag tror att liksom finns jättefina, och det är ju inte för att säga det negativt på det, men det finns jättefina strukturer i Stockholm för att komma in och komma närmare utifrån av liksom SSC Business Labs eller via KTH, de här liksom inkubatorerna, eller Chalmers är också det, som hjälper till att bygga upp bolag för att ta sig vidare. De andra har kanske inkubatorer som finns, men det är inte riktigt lika lätt att hitta var pengarna finns på det sättet. Fortsatt. Och jag tror också att bygga en relation på sikt. Alltså, vill du ta in kapital så är det kanske inte bara ett pitchmöte du behöver göra. Du ska ju helst träffa investerare några gånger, du ska bearbeta det, skapa relation och sen så pitcha ett halvår senare. Då är det nog mest lyckosamt när du har en relation redan innan. Och liksom visa att jag vill göra det här och visa att men jag kommer lyckas. Liksom. Och då är det ju lättare om majoriteten med pengar och de forumen är nära dig. Jag tänker just att ta in kapital. Det är nästan så alla startups gör nu för tiden. Liksom. Hur behöver man det? Ska man det? Vad finns det för nackdelar? Jag tror man ska vara medveten om att om du tar in kapital så finns det en viss resa du ska göra. Då ska du göra en VC-resa kanske. Du kan ju ta in kapital och säga att, som lite så här ängelinvesteringar för att komma igång och det ska bli ett fint bolag och de delarna med. Men om du verkligen ska göra riskkapitalresan så är det ju så här, men jag vill helst ha potential till att göra 10 gånger omsättningen. Det är en viss resa du ska göra med bolaget. Absolut inte alla case. Som jag sa innan, majoriteten av svenska bolag är små och medelstora bolag. Och det är också jättefint att kunna driva det. Och där är det ju kanske en fördel att jobba lite mer med bolaget. Se hur mycket kan vi bootstrappa igång på ett annat sätt. Jag är mycket för att bootstrappa igång. Alltså skaffa men det känns ju, förlåt om jag avbryter det, men det känns ju som att nu för tiden är det betydligt mycket mer vanligt att man använder kapital för att accelerera. Och det har funnits mycket kapital ute. Och jag tycker ändå, även om det är lite mindre investeringar som görs just nu, så finns det ju fortfarande mycket kapital som ska deployas, alltså investeras ut i bolag. Så att det är vanligare, framförallt vanligare i Stockholm, ska sägas. Och det måste ju finnas personer med pengar att spekulera med, så att säga. Precis. Och det är ju alltså många av dem, jag känner jättemycket folk inom VC och de är fantastiska människor att få in kompetensmässigt också. Så det finns ju fördelar med att ta in kapital där med. Du får en senioritet i ditt bolag, du får liksom några andra som håller dig accountable.
Du får också en plan framåt, vart det är du ska. Du får, liksom du får några fler med på resan som verkligen vill dit. Och du får kapital att röra dig med. Så du kan ta lön, du kan vara lite lugnare i de delarna. Så det finns jättestora fördelar med det också. Men då är det också den resan du ska göra som du har lovat. Och det är ju en stress i att du ska göra det. Men jag tänker just liksom många unga personer som startar bolag och så är det första de gör att börja söka kapital innan de ens har någon typ av erfarenhet eller förståelse för liksom bolagsbildning eller liksom resan som är framför dem. Vad har du på det? Ja, jag har ju ett bolag där vi inte lyckades sätta kapital. Ett av mina absolut favoritbolag som jag har jobbat med. Som jag verkligen, jag brinner för det. EdTech-bolag, det skulle demokratisera programmering för barn. Vi gjorde en stor miss. Vi fick in mycket traction. Vi fick många som ville. Vi hade en amerikansk investerare som bara så här, jag sätter halva rundan vad den blir, men det måste svenskar. Var Boråsbaserade. Vi försökte riskkapital. Vi tog Stockholm. Det var lite därför jag flyttade också till Stockholm, för att jag ville lära mig kapitalmarknaden. Vi var för dåliga på riskkapital. Vi la 1,5 år på riskkapital istället för att sälja produkter. Det är det dummaste vi har gjort. Vi hade en produkt vi kunde sälja. Vi hade en kommun som köpte den. Vi hade skolor som köpte den. Hade vi lagt samma tid som vi la på riskkapital på att sälja produkten, så hade produkten överlevt idag. Och i det stora hela så var vi då inne och gjorde den här missen för att alla förväntade sig att man skulle resa kapital. Och det är lite nidbilden av startup också. Att det är, det är först kapital och sen någon typ av produkt längre fram. Precis, kanske. Och det här var nog egentligen, det hade kunnat vara ett VC-case, absolut. Men vi hade ju också kunnat köra igång som det var. För vi hade ju själva investerat, tror jag, 3 miljoner i bolaget. Så det var inte så att bolaget var scrap när vi började, eller bara bootstrap. Vi hade verkligen investerat i det. Så det var en satsning vi gjorde, och jag ångrar absolut ingenting, för jag lärde mig jättemycket på det. Men hade jag gjort om någonting, så hade vi liksom bara sagt det. Och om jag rådger någon, så har jag alltid med det här, kan du sälja istället liksom. Men om du hade gjort om det, så hade du ju inte vetat det du vet nu. Nej, så det är precis. Det som är själva moment 22 där. Du har ju lärt dig det här på grund av din resa. Men det är också ett råd i de delarna. Kan du komma ut och få mer traction, sälja mer parallellt, då gör det. För dels kommer du ha ett högre värde på ditt bolag. Du kommer också lära dig mer av det. Du kan äga din agenda lite mer. Och sen är du inte beroende av att faktiskt hitta rätt typ av investerare. För det är svårt, och det är first hand experience när det kommer till att faktiskt det är svårt att komma in och hitta rätt investerare när man inte är från Stockholm. Idag vet jag kanske 15 personer jag hade pratat med. För råd eller för direktion, eller hur kan jag gå vidare, eller nätverk och liknande. Då var det så här, läser på det eller Breakit, vilka är det? Alltså du vet, vi försökte liksom hitta, det var alltså en kortlek man fick med liksom olika investerare. Det var ju kanske inte de investerarna vi skulle hitta som änglar som en start, utan det var ju de här stora. Det var Stenbeck och gänget typ. Ja men typ, ja, och det var ju jättekonstigt egentligen när man kollar på det tillbaka i retrospektiv, för de skulle ju in större. Och jag tror hälften av mötena vi hade, de var så här, jättebra, men när ni kommer in och vill ha in typ 10 miljoner plus när ni behöver de pengarna, det är där vi har som minimumticket. Vi bara, men där är vi inte nu. Och det var ju liksom den stora missmatchen i det, att vi försökte resa av fel personer i vilken fas vi var. Vi kanske skulle haft några änglar i så fall. Men majoriteten vi pratade med var VC i Stockholm. Kan vi definiera liksom änglar, VC, de olika typerna av investorer? Ja, jag skulle säga en ängelinvesterare är väl en ängel eller någon som verkligen sätter igång. Är det seed money man får då? Liksom? Ja, alltså såddpengar tidigt. Du kan ha några VC som investerar i sådd också. Så en VC är ett riskkapitalbolag ofta. Venture capital. Jag tycker venture capital låter så mycket bättre än riskkapital. För liksom, då är det äventyrskapital på ett annat sätt. Det låter fint. Äventyrskapital, det kanske vi ska mynta. Ja, men precis. Det låter mycket finare. Men så VC då, de kan ju jobba... VC-ankan. Ja, precis. Ja. Men de kan ju jobba från såddfas till serie A, eller alltså till runda A eller B, alltså vilken den är. Och det är lite beroende på deras strategi och det de har fått in pengar av sina limited partners eller LPs. För. Vad är det vi ska göra med pengarna? När tror vi att vi går in i rätt fas? Och där ser man ju trend just nu att väldigt många vill gå in lite senare. Så lite större rundor då. Och då kan ett bra val vara att gå till
alltså egentligen tidigt skede till en ängelinvesterare istället. Och då finns det ju både änglar som man kan gå till som personer. Men det är i regel förmögna privatpersoner typ? Förmögna privatpersoner, personer som har kanske gjort en resa tidigare och vill investera. Det finns också en del nätverk som håller ihop. Änglar kanske syndikat eller liknande som man kan nå till. Och där finns det också, nu finns det ju en del listor. Jag hade ju älskat de listorna förr i tiden när det kommer till typ 100 änglar som investerar i det här. De här investerar i impact och liknande. Just det. Och där är ju utmaningen egentligen att det är ju många att prata med. Och det är ju liksom, de ska brinna lite mer för det du gör. De kanske mer har, men jag vill jobba med det. Jag kan bidra med min kompetens i också. Så där skulle kanske tips vara att om man söker det så ska du hitta någon som, men söker du till EdTech till exempel, någon som är inom det spacet, som brinner för det. Då kan ju de också bidra med kompetens under resan. För att säkerställa att deras pengar verkligen blir värda någonting. Så det är väl en sak med änglar. Men de går oftast in tidigare i resor och kan gå in med olika typer av tickets, alltså summor. Och då, det kan vara en bra start. Och det går också att matchas med till exempel att du kan ha innovationslån från Almi eller andra typer av bidrag. Så det går inte att missa heller. Det finns ju olika bidrag man kan söka på EU-nivå eller från Vinnova. Där det kommer framförallt till innovation. Så det kan man ju göra tillsammans. Och Almi är en jättestor investerare också, ska ju sägas. Som investerar också i såddfas, men mot senare. Då är det lån? Nej, Almi har ju både företagspartner som ger ut lån och sen också investeringar. Så de har ju Almi Invest. Jag tror jag hörde någonstans 360 bolag eller någonting i sin portfölj eller något sånt där just nu. Så de har ju många bolag de investerar. Och finns ju också lokalt på västkusten. Det finns Partner Invest i norr, det finns i Skåne. Så det finns liksom ett par, typ, inte 10 men någon slags runt det bolag som jobbar med det. Så inte bara baserade i storstäderna. Så det är väldigt positivt. Så det är skillnad på kapital och kapital för att det beror på vem som sitter ihop med kapitalet då, kan man säga. Ja, men lite så faktiskt. Och också vad de har för det är ett vanligt misstag då kanske om man är helt ny och grön. Ja, men att man tar in pengar för pengars skull och inte riktigt vet vad är det här för person och den personen inte har överhuvudtaget liksom något att tillföra till den resan man ser framför sig. Det tror jag absolut. Alltså delvis att man inte hittar rätt typ av personer kanske. Och sen också att alltså, hittar du någon som vill investera och inte är rätt person så är ju det ett problem. Men jag tror det är lika svårt om man inte har bra nätverk att hitta rätt personer också. Men jag skulle ju helt klart, alltså så här, jag lyssnade på en annan podd, Startup Syndrome, som är om Stockholms startups miljö. Och där pratar vi mycket om det. Du behöver kanske ha 100 samtal. Alltså 100 kontakter. Så det är ganska mycket mängd i kontakter. Så försöka hitta dem och kanske börja ett halvår innan man behöver resa kapitalet också. Alltså inte börja faktiskt prata om att nu är det dags att jag behöver kapital om 4 månader. Nu startar vi en runda. Utan börja knyta kontakter. Men det var ju lite som du var inne på tidigare, liksom, när du gjorde den här resan på 1,5 år för att söka kapital och sälja. För det är ju ett säljarbete. Det är ett säljarbete, 100%. Och det är ju ganska stora pengar ofta man söker, så att det kan vara ganska långdragna processer. Jag tror det, och jag tror också så här, det är långdragna processer. Jag tror mycket att man måste ses live. Många gånger. Ses, träffas, prata mycket. Inte bara om vad bolagets liksom, pitch deck, utan också så här, värderingar, vart vill vi, hur gör vi det här? För om jag skulle investera i ett bolag så är det ju personen, inte bara idén. För att jag vet att idén kommer vara annorlunda. Det kommer ske pivots. Så jag behöver veta att det här är entreprenören som verkligen driver igenom det här och lyckas hålla ut och ha liksom uthålligheten och grit i det läget. Så det är viktigt. Men det som jag jättegärna vill komma in på är ju AI. Ja. För det är ju coolt. Ja, det är ju helt klart i ropet och någonting som vi har utmaningar i. Vad har vi på AI?
Alltså, ser det till stora så tror jag utifrån mitt perspektiv som jag har mycket med bolagsstyrning, så tror jag att en utmaning vi har, det är att få med alla i organisationer och faktiskt sätta strategier och direktiv kring AI. Hur jobbar vi med det? Hur tänker vi kring ny teknik från styrelsenivå? Framförallt när det kommer till små och medelstora bolag. Jag läste en rapport som PwC släppte under World Economic Forum, fick vi en blooper, som PwC släppte i samband med Davos i år. Och där pratade de om att 18% av alla vd som hade pratat med i Sverige jämfört med 32% om man kollar på alla andra länder hade börjat applicera AI i sin vardag. Det där tycker jag är en extremt skrämmande siffra. För det betyder att om inte de här ledarna för de här bolagen börjar faktiskt jobba med det själv, vara nyfikna, öppna och lärande, så kommer vi ha svårt att få ut det på ett ansvarsfullt och kreativt sätt i organisationerna. Så att jag tror vi har jättemycket utmaningar i att faktiskt se till att svenska medelstora bolag, framförallt de här små och medelstora bolagen, att de börjar förstå möjligheterna med AI. Jag tror att vi måste kommunicera både ett ansvarsfullt tänk där, men också faktiskt kreativitet och innovation. Inte för mycket domedagsprofetia kring det. Vi har ju liksom Max Tenmark som jag tycker är superspännande att lyssna på. Men blir det för mycket av den dialogen i Sverige, så är jag ju rädd att vi hamnar i baksätet kring AI-utvecklingen och även faktiskt kring allt företagande. Ja, men det är ju den filosofiska aspekten, så att säga. Om alla jobb försvinner, AI tar över allt jobb och så vidare. Men om vi tittar, och det är mycket möjligt att det blir så. Ja, men här och nu. Ja, men kollar du på statistiken, så bara säga det, eller kollar du på historiken, så har det ju skett olika revolutioner. Säg att vi tror att det här är en AI-revolution. Det är väl en ganska stark hypotes. Men industriella revolutionen, alla bara, nu kommer inga jobb finnas. Just det. Det fanns mer jobb efteråt. Så att alla gånger det har varit en revolution, så det har hänt någonting som man alltid industriella revolutionen var väl snarare så att man hittar på den här grejen, och då behövde man ju massa personal, så då rekryterar man ju bönderna. Men innan så satt ju alla och gjorde det själva, och så tänkte man, nu kommer man inte behöva göra det här själva, nu kommer maskineri göra det, eller man går till nästa steg. Så varenda gång som man tänkt att det faktiskt inte kommer finnas någon jobb kvar. Så att det kanske är nu som är undantaget. Som jobben kommer ju förändras naturligtvis. Liksom. Och då gäller det ju att vara lite snabb på att pivota. Ja. Men vad är det svenska ordet för? Ändra riktning. Ja, ändra riktning. Ja, justera. Precis. Incremental change kanske. Det blir inte svenskt då, men precis. Nej, men en pivot, jag tror du kan säga det på svenska med. Pivotera. Pivotera. Så att jag tror att det kommer nog behöva göras lite grann. Men också kanske bara liksom, det här är vår affär, börja ställa sig frågan och strategiskt prata att hur kommer vår affär se ut? Vad kommer kunna ändras? Lite grann, inte riskhantera, utan riskmitigera istället. Hur behöver vi jobba med de här delarna? Hur kan vi få personer i vårt bolag att jobba med AI på ett ansvarsfullt sätt? Vad sätter vi för direktiv? Kommer vi vilja ha en annan typ av tjänst? Vilka tjänster finns där? Och det kan vara en så enkel sak som att vi får inte lägga in våra avtal för korrigering eller lägga in material i ChatGPT rakt av för att effektivisera. För det är liksom sekretess på det. Bara sätt de reglerna. Det kommer ju komma någon GDPR-motsvarighet där relativt snart. Då, absolut, AI-akt kommer ju komma. Men redan nu behöver ju bolag lägga in det. Precis, men om man då har sin egen AI-modell, för det är ju det som man tittar på nu, då äger du ju ändå den datan och du skickar inte upp den till inlärning i molnet. Liksom. Precis, men jag menar redan nu så är det många av de som är lite early adopters, alltså early, men de som är adopters kan vi väl säga, för nu är det knappt early längre, som använder ChatGPT till mycket. Och jag hörde ett exempel där man kunde fråga Bard, då var det ett exempel om ett visst bolag där Bard sa att de hade en pressrelease på en konkurs i ett bolag som inte var officiellt. Och där är ju hypotesen i så fall att de har ju använt ChatGPT eller Bard för att korrigera och läsa igenom det. För då var det en pressrelease som skulle komma ut där de kunde avstyra det i sista sekund och det har inte varit officiellt. Men Bard var helt säker på att det fanns en pressrelease i deras träningsdata på det. Och det tycker jag är lite spännande. Det betyder ju att den här pressreleasen, det var ju en läckage egentligen, bara för att man har använt det. För den datan har kommit in och tränats på. Och det här är stora fina bolag där det kunde ske sådana här saker. Eller relativt stora bolag. Och då tänker jag liksom att vi som bolagsstyrning behöver från bolagsstyrelses håll eller
operativ ledning också, eller behöver vi ta ansvar för att redan nu sätta direktiv om vad är det vi vill göra, hur vill vi approchera värderingsmässigt. Basic bara så här, vi ska fortfarande värna alltså, samma lagar, regler, mänskliga rättigheter, allt det här, det är fortfarande viktigt. Diskriminering är fortfarande viktigt. Vi tar ansvar. Alltså, istället för att prata och vänta in liksom, AI Act kanske man ska prata om ansvar. Att vi tar ansvarsfullt AI-användande. Och det tycker jag så här, man pratar om GDPR compliance, och det tycker jag är min liksom, rädsla i det. Jag vill inte att vi ska säga att vi är AI Act compliant, utan jag vill säga att vi har ett ansvarsfullt AI-användande. Men då är vi inne på flummiga värderingar här på något sätt. Då. Ja, men lite flummiga värderingar. Men jag tror att där är det faktiskt nu vi kan göra det skiftet. För GDPR, alltså det handlar ju om att man tar personuppgiftsansvar. Just det. Men nu är det mer att man följer GDPR som är grejen. Och risken finns att vi i Sverige börjar följa AI Act istället för att ta ansvar. Men jag tänker just kring AI, om vi tittar på en startup, man har begränsat med resurser, man har begränsat med kapital. Nu kan vi ju egentligen använda AI för copy, för bild, för film, för mycket liksom juridisk hantering, för datamängdshantering, för liksom mycket som ger en person ganska mycket hävstång ju. Att snabbt komma igång. Hur tror du att startup-scenen och kapitalmarknaden och hela det där kommer förändras nu? Jag tror ju att det här kommer vara jättepositivt för startup-scenen. Nu pratade jag om senare skede innan startup-scenen ser jag jättestor förändring redan. De bolagen jag har... men det kan ju vara en one-trick pony. Och om vi kikar på liksom hur hela sociala media, influencer, startup-scenen har ju kommit. Och nu kan man ju göra allting själv i princip. Men det är absolut. Och, alltså, de bolag jag engagerar i som är väldigt tidigt skede och framförallt det jag själv jobbar med just nu från styrelsen, det är ju liksom dag och natt när man kollar på dem mot de senare skedena. Vi har ett bolag, Falun-baserat, där liksom, vi använder ju AI hela tiden i stort sett och har ju gjort det kontinuerligt, där vi använder ju våra influencers eller ambassadörer, internationella ambassadörer, vi får deras röst där vi liksom med AI genererar så att de pratar med dem i appen. Vi använder AI-tjänsten. Det har varit grunden egentligen, maskininlärning i AI. Så det är ju AI fött det här bolaget. Så det är ju liksom en stor del av det. För jag hade så mycket data vi kunde använda. Men allt det här, det är ju ett DNA som finns i många startups idag. Där man inte liksom gör själv utan man faktiskt kollar med AI först. Och det tycker jag, då blir det riktigt coolt. Och de bolagen kan ju röra sig väldigt, väldigt snabbt med få personer i personalen också. Alltså få människor som jobbar men ändå skapa väldigt coola grejer. Och testa väldigt mycket grejer. För helt plötsligt så kan du ju testa någonting ganska stort utan att behöva ha lagt typ ett par 100 timmar på att bygga det. Eller göra så stora kampanjer på det. Och det blir väldigt, väldigt häftigt. Man kommer snabbare till sin MVP. Verkligen, mycket, mycket snabbare. Men också alltså, kvaliteten blir så mycket bättre på saker. Personaliseringen. Alltså, jag älskar att se vart personaliseringen kommer kunna ta oss med AI. Och det här är ju det här bolaget jobbar mycket med personalisering och det är ju AI som är personaliseringen. Det är ju personaliseringsmotorn i det. Men det blir ju också en icke-personifiering i och med att det är AI som gör det ju. Ja, fast det är ju din data. Ja. Så att det är så här, och det är ju desto mer du använder produkter desto bättre blir den. Så stickinessen blir ju så cool i det. Och det skapar jag tänkte mer du menar värde. just liksom att du skjuter brett, du kommunicerar. Nej. Utan det här är i produkten så blir den... Du tänker mer att du lär upp din egna liksom, Siri eller Her-variant. Precis, så det här är ju din egna coach. Eller Joy där från Blade Runner. Precis, ja men lite så. Och det blir bättre hela tiden och det är liksom, den här produkten blir bättre, den är mer stickig, du kan jobba mer med gamification desto mer du använder den. Och det gör ju att det blir bara roligare och roligare hela tiden också. Och så länge de här bolagen är for good så att säga, så alltså gör något bra och har bra ambitioner, så kan du göra jättemycket roligt med det. Och hur vet vi det då, att de är for good? Alltså, där ska jag säga värdering är en viktig del i det. Ägardirektiv tidigt. Så här, vart vill vi med bolaget? Så det tror jag är en bra grund i det. Sen är det är ju alltid alltså, ansvarsfullt företagande i det. Och där är det ju viktigt att ha regleringar på vad får du använda och inte använda. Fördelen här är ju att vi tränar i varje persons data själva liksom, i det. Och vi gör det
på servrar som vi har kontroll på. Så det kommer ju aldrig delas. Så det är inte så att du liksom manipulerar. Alltså personlig AI-assistent nästan vi pratar om ju. Alltså att man har en person som bara gör det här, gör det där. Precis. Liksom. Och det finns ju idag. Jag vet ett jättecool kvinnlig entreprenör som driver ett bolag i Stockholm inom det. Där du faktiskt kan bygga egna assistenter. Med den tjänsten att bygga egna assistenter. Så det där är inte långt borta. Nej, det är väl nästa stora grej. Och jag står fast vid att jag tror att Apple kommer väl... Det kommer de satsar nog mycket där för att kunna nå ut brett. Ja, både Apple men också Microsoft, Google. Alltså alla de här jättarna kommer ju nå ut på de här delarna. Jag tänker på Siri liksom. Siri 2.0. Ja, och det är kul att kolla. Det finns också ett svenskt bolag, Teenage Engineering, som gjort designen och industridesignen till något som heter Rabbit, som är liksom, ska kunna ersätta, det är en personlig assistent och en mobiltelefon, eller kan göra mycket av mobilen samtidigt. Den är inte helt släppt än, men det kan bli väldigt, väldigt spännande. Och då använder de också av en egen, jag tror man använder Perplexity AI, så de använder en annan typ av motor så du tränar liksom upp din egna assistent i en device. Sjukt spännande. Jag kan säga att de har släppt typ några batcher, så jag var en av de första som köpte första batchen, men jag vet inte hur mycket jag använder, men att typ jag är lite för nyfiken på det och älskar grabbarna på Teenage så att jag var tvungen att testa. Om man lär upp en modell med de absolut bästa styrelseproffsen som har gjort de här olika entreprenörsresorna, och du har egentligen ditt styrelseproffs i AI-format. Behöver man en styrelse då? Jag skulle säga att du kommer nog alltid behöva personer fortfarande, människor. Och vara gammaldags. Ja, men det handlar liksom om lite mer filosofiska delen och människor i det rummet. För det är inte bara 1 och 0 och data när det kommer till styrelser. Mycket jobbet, framförallt som ordförande, är att du faktiskt känner in personer. Alltså typ, det är det här, vi pratar om ensamhet som entreprenör och utsattheten i det, liksom känna av hur bra mår faktiskt min lagkapten, hur funkar det, och de här nyanserna, och det kommer ta tid innan AI kan känna in det på samma sätt. Jag tänker bara tillbaka på Cambridge Analytica-delen, alltså själva poängen med algoritmen där, och att det funkade så bra med de här påverkningskampanjerna var ju att, vad var det de sa, det behövs 8 datapunkter eller någonting sånt, jag kommer inte ihåg siffran, så känner algoritmen dig bättre än vad du känner dig själv eller dina närmsta vänner. Och jag tror att AI kan vara ett väldigt bra verktyg i det. Sen tror jag det som är ju bara få datan presenterat eller få en människa som säger det är också förtroendedelen. Och jag tror att relationerna och det kommer vi fortsätta behöva. Men jag tror att använda AI för strategiarbete, också ett svenskt bolag, Stockholmsbolag, men Kanuki, som jobbar med en AI-modell där man tar in strategi, man tar in vad organisationen tycker och presenterar en strategi där alla har inne, där man tillsammans med AI jobbar fram det. Det är ett fantastiskt starkt strategiverktyg. Så jag tror liksom att det är en kombination av det, och det är de som verkligen kommer få in mycket. Alltså bara det här läsa in trender och omvärld och använda sig av AI och använda sig av språkmodellerna för fram vad har man, och också bara så här ställa frågan där med för att få ett till perspektiv, tror jag är jättevärdefullt och kan hjälpa till att få väldigt coola diskussioner. Men just den här kombinationen med, om vi kikar på liksom juristyrket, advokat, liksom läkare, de här yrkena där egentligen AI kan göra själva kunskapsbearbetningen betydligt mycket mer effektivt. Sen kanske ändå behöver en personlig touch för att koppla ihop det med vår animaliska form på något vänster där. Ja, precis. Och också kanske nyansera det på något sätt. Så att de yrkena kommer ju förändras. Alltså, du kommer inte gå till överläkaren och tro på vad han säger, utan du kommer ju kanske, han kommer ha en annan roll, en annan funktion. Det tror jag verkligen. Och jag tror att alltså, Googles ledare som sa det, att alltså, ser han på framtiden så är ju det som verkligen kommer behöva mer filosofer. Mer tänkare, mer det här. Och också mer relation i det hela. Alltså det humana kommer vara viktigare i framtiden. Och kognitiv, alltså smarthet kommer inte vara lika viktigt. Alltså förmågan att göra alla det kan man kanske få in mycket. Sen är det såklart, det kommer säkert vara viktigt, men det kommer inte vara riktigt lika viktigt, de här delarna. Men filosofer kommer behöva, det kommer vara fler där. Jag tänker redan nu, liksom, och som när ChatGPT kom förra året, just att det, liksom, det är just, du ger det här verktyget, den här makten till egentligen alla. Och då handlar det ju inte så mycket om hur man använder det, utan mer liksom, vad kan man göra? Det är där
kanske entreprenörskapet kommer in också. Det är så här, men vänta, jag kan använda det till det här. Ja. För att den kan ju massa saker som den inte har sålts in för att den ska kunna göra. Ja. Det är väl till och med liksom att den kunde helt plötsligt tala alla språk i världen var ju bara så här, oj, det visste inte de som tränade upp modellen. Det bara, nu pratar den kinesiska. Ja. Och det där tror jag är någonting sådär, alltså bara vara nyfiken och testa. Och det där är ett mindset. Ett mindset som man också kan lära ut, men också så här som man behöver ha lite typ så här i värderingar också. Att vi är levande lärande, vi vill testa, vi är nyfikna. Som så här, de delarna. Och där blir värderingar viktigare igen. Det låter lite flummigare i det, men liksom, hur jobbar vi med de här nya verktygen på ett bra sätt? Och jag skulle jämföra typ lite grann när internet kom. Vi har ju samma grundvärderingar på internet som vi har utanför internet. Och det är ungefär samma sätt vi behöver börja jobba med det. Och så få in den här nyfikenheten i att använda internet som ett verktyg. Nu har vi använt AI som ett verktyg också. Jag tänker liksom, om du är, som vi har definierat, det finns olika typer av personer. En del kanske är mer lagda åt att nej, men vi går den här traditionella vägen. Man går i skolan, man får bra betyg, man går på universitet, man kommer ut, man tar ett jobb, man går karriärvägen och så vidare. Och kanske är lite bättre på att följa instruktioner än vad entreprenörer är generellt sett. Liksom. Kommer de få det svårare då att jobba med AI, eller kommer de jobba med AI på ett annat sätt? Det kommer säkert skilja lite grann. Men för de personerna behöver ju instruktionen och direktivet och säga vi ska jobba med AI. Alltså AI är ett verktyg vi använder. Så att det man lite säger, det är ju en ambitiös person som kanske inte... Jag har ju också en lathetsådra. Jag vill ha den snabbaste vägen. Jag vill ha resultat, bra resultat snabbt. Liksom. Den person som kanske inte har det, som gärna läser igenom allting, kommer ju få också en jättefördel mot mig. För den kan ju sakerna bättre i grunden. Och kan också värdera det. Så att jag tror typ att den personen kommer ha jättefördelar om man faktiskt är den som läser, använder penna och papper ibland, kommer ha jättefördel med. Och jag tror att det är viktigt att fortsätta inte vara för snabb på att använda AI på allt heller. För att fortsätta ha kvar den här förmågan. Att faktiskt jobba med hjärnan liksom, och träna på att lära, ta in information och det och bearbeta det. Så att jag tror liksom mixen av det. Sen för att få den där personen som kanske inte vill gå utanför en box i dagsläget, så skulle det behöva finnas någon som säger att men, vi ska utforska AI, vi ska lägga till energi på det. Det här är hur vi gör det. Som har en förebild i organisationen som faktiskt gör det. Och då tror jag att man får med den lika bra. Det behövs lekworkshop, AI-lekworkshops. Ja, men lite grann det. Eller bara sådär, typ så här, tänk om vdn säger då att vi har tagit fram, den här strategin har vi tagit fram tillsammans med AI. Bara säga det, kommunicera det i organisationen. Det är ju att köpa in på att AI är en stor del. Och att det kommer vara en stor del av framtiden. Och ser man till exempel alltså, kommunikationen kring AI när det kommer från regeringen till exempel. Hur pratar vi om det? Pratar vi bara om AI-akt? Pratar vi om alla möjligheter? Vet att Estland är väldigt föredömliga. De har ju haft, deras utbildningsminister har redan sagt att inom kort kommer det finnas en AI-lärare. Det är högst sannolikt att det är det. Och signalvärdet det sänder är ju att vi kommer jobba med AI i framtiden, en stor del. Och jag tror att den kommunikationen gör att fler är nyfikna på det. Så jobbar du som lärare så kommer du vilja utforska lite hur jobbar man med det också. 100%. Hur kan jag använda det till min fördel? Och jag tror att den här mer framåtlutade optimistiska kommunikationen kring det tillsammans med ett ansvarstagande såklart är viktig för att faktiskt få folk att börja testa och lära. Och kanske ännu mer de som följer regler. Liksom. Apropå hävstång och utbildningsväsendet och skolan, så att säga, att kunna nå eleverna där de är, apropå att alla har olika typer av sätt att lära sig också. Precis. Det finns ju enorma utvecklingsmöjligheter. Verkligen. Speciellt kanske i en framtid som inte är helt tydlig gällande liksom att man skaffar ett jobb och så jobbar man där resten av livet, utan det kanske är andra KPI:er vi kommer ha där. Verkligen. Samhälle. Och jag tror att dels finns världens möjligheter för AI att ändra hur vi jobbar med utbildning. Och så finns det också jättestora delar här där jag tror också att skolan kommer ha en roll där det skiftar lite grann. Där förhoppningsvis kanske studieteknik kommer in eller relationer kommer in. Alltså det här mänskliga blir viktigare i skolan tillsammans med att lära sig. För att vi kanske... Alltså,
ett tag så behövde vi kunna slå i lexikon eller nationalencyklopedin. Det gjorde till och med jag när jag var liten. En karta. Ja, men precis. Och sen därefter så nu googlar de. Det är ingen som har en nationalencyklopedin i stort sett liksom. Och i framtiden kanske man har någon annan typ av AI-modell där det finns tränat på just den datan som är validerad av kanske nationalencyklopedin, om man ska säga så här. Kanske att NE har en egen språkmodell som är deras, som man prenumererar på för att få liksom kurerad data. Det kommer säkert röra sig åt de hållen. Och säkert vara ännu mer innovativt. Liksom. Nu gick jag kanske nära i framtiden. Men det betyder ju att vi kommer kanske inte behöva lägga lika mycket tid på att komma ihåg de här sakerna. Men istället kanske mer tid på att reflektera om liksom, vad är historien, hur hände de här delarna? Hur blev det så här? Vad hände hos människor och hur kom vi dit? Och historia och filosofi där igen. Precis, historia och filosofi där igen. Jag tror det kommer vara superviktigt. Och också det liksom, men förhoppningsvis så får vi in också det här tillsammans med att man faktiskt jobbar digitalt, liksom, mycket digitalt i det, så får man in också det här, men relationer, hur gör man det? Hur hanterar man de sakerna? Kanske få in mer, alltså fortsätta faktiskt att lära dig skriva och hela det här analoga med. Och inte, så att vi inte tappar det. Så att man får med det när man föds. Ja, men det är som skolan ser ut nu, att du lär dig ju räkna på papper först, men sen får du en miniräknare. Ja, men precis. För att liksom, du måste ändå få in själva logiken i hjärnan innan du kan gå vidare och använda verktyget. Och man kan tänka sig att AI kommer hanteras i skolan på samma sätt. Jag hoppas det. Men det betyder ju också att man behöver ha liksom jag är säker på att det finns folk som jobbar med det, men man behöver ha en tydlig strategi kring det. Vet att vi hade väl en digitaliseringsförordning för skolan där vi sa att alla skulle ha paddor, och sen bröt de ju det och tog bort det helt. Ja, man lär sig bättre med papper och penna än skärm. Och då blir det så här, där behöver man kanske tänka igenom sakerna lite tidigare. Men också så här, testa absolut, men när är det, hur gör man det, hur tar vi reda på vad som är rätt väg? Och det tror jag vi mycket i framåt faktiskt. Och det är kul att kolla typ så här grannland, Finland. De har ju inte, man lägger undan telefoner på ett annat sätt i många skolor där. Men de är ju fortfarande ett av de länder där man är väldigt, väldigt nära AI. Och jag tror att typ hälften av deras befolkning har gått den här grundläggande AI-kursen, vilket jag tycker är väldigt spännande. Så att de har liksom en gratiskurs som de ger ut. Elements of AI är ju våran svenska, som AI Sweden gör. Och den vet jag inte exakt hur många det är i Sverige, men jag vet att Finland har verkligen en väldigt, väldigt hög andel som har gått igenom den och gjort den för att vi är nyfikna och tar ansvar för sitt eget lärande. Det tycker jag är väldigt inspirerande. Jag tänkte, av de bolagen som du är insyltad i, in lack of a better word, vilka topp 3 verktyg, liksom, om vi tittar på hävstångsmässigt eller liksom in terms of kraft. Vad anser du, vad är dina spaningar kring det? Om du tänker AI då? Det som implementeras just nu. Alltså, jag kommer ta med speech där. Alltså kunna göra personaliserade språk till kunder eller till personer. Alltså där vi använder AI. Det kommer vara med. Kan ge ett exempel på det? Vi har en av världens bästa CrossFit-atleter, eller historiskt i alla fall, som är med som ambassadör och delägare i bolaget. Vi duplicerar hennes röst eller en annan, så vi har 2 ambassadörer. Det är deras röster som kommunicerar för att motivera våra användare i appen mer. Så vi liksom kan använda oss av en stjärna för att nå ut till alla. Så du kan säga, grymt jobbat den här veckan Robert, kul att du satte PR där. Nu har vi en vecka framåt där du behöver ge allt vad du kan för att det här är testvecka. Vi ser på din data att du har sovit bra, du är laddad, nu kör vi. Och så är det en person som motiverar där. Vad är det för teknik där i botten? Vet du det? Nej, jag vet faktiskt inte exakt vilken teknik det är, men de har gjort mycket själva faktiskt kring det. Men det finns olika... det finns många open source. Eleven.io till exempel jobbar ju mycket med det. Och jag har testat att multiplicera min röst med, så jag liksom pratar in 2 minuter och sen kan den egentligen läsa upp allting. Okej, 2 till kraftfulla applikationer. Ja, alltså jag skulle säga Bard eller ChatGPT, alltså de här också. Alltså väldigt, väldigt enkelt att få hjälp, att kunna bolla. Jag ställer mycket frågor. Det här är en sak jag tänker, vad skulle du säga på det? Alltså bara den enkla delen absolut med.
Summera, skriva om, göra enklare. Liksom. Precis, summera, skriva om, men också typ som bollplank. Alltså, jag ska göra det här, vilka områden måste jag med? Vilka 5 grejer är viktiga att ta med i det här? Jag har gjort det här, tycker du jag kan förbättra det? Det tycker jag är extremt effektfullt. Sen vet inte jag vilka lösningar vi använder, men det här bolaget som också, den här appen, har ju effektiviserat sin programmeringsdel med typ 300% hittills, genom att de använder AI i de olika. Både för att göra testning, alltså se hela den delen. Det gör de nästan bara med AI. Kontrollera, kvalitetschecka med koden. De använder också AI för att effektivisera dokumentationen. Så i kodningsförhållandet så är det också jättemycket AI. Tack. Ja. Det här Deb. Ja. Handlar ju om att få in många fler kvinnor i styrelsepositioner. Typ. Precis. Ämnar sänka tröskeln för underrepresenterade grupper, säger vi nu till och med. Så vi har snyggt. ju från i år, strategin var första 4 åren kvinnor. För vi är också bara kvinnor som har grundat det. Men vi har är det också bara vita män som sitter där i styrelserna? Eller? Alltså, snittåldern i styrelser 58 år gammal. Majoriteten är vita män. Vanligast namnet är Anders. Ett tag kunde man ju säga att det var vanligare att man hette Anders än att man var kvinna i styrelse på börsnivå. Så att ja, det är väldigt mycket vita män. Och där finns ju en utmaning, för våran demografi ser ju inte ut så. Vi kan också se absolut på börsnivå så ligger vi ganska bra till med andelen kvinnor. Alltså så här, vi är på 37%, det rör sig alltid, men närmare 40% kvinnor i dem. Men ser man på antal styrelseledamöter helt så är det närmare 80% män som jobbar med styrelse och typ så här 20-22% kvinnor. Så det är ju en ganska stor skillnad. Hur ser trenden ut? Det känns som att det ändå har hänt rätt mycket. Det har hänt mycket. 10-20 år. Hade du frågat mig för några år sedan innan hela inflationen och allt det här skedde, så hade jag kunnat säga men det ser ut att gå åt rätt håll. Vi kommer nå 40-60 till 2030. Men nu är det faktiskt gått åt fel hållet det senaste. Och 2053 så tror man att man kan nå jämställda styrelser med den här takten. Så det går när det blir sämre tider så tenderar vi oss att gå tillbaka till det som vi tycker är tryggt eller det vi känner till. Och då går man tillbaka till gamla mönster. Och kanske att man väljer in en person som ser ut som mig. Och då är det oftast en man kanske som väljer. Och då tenderar man statistiken gå åt fel håll. Det är patriarkatet nu igen som håller på. Ja, men lite patriarkat i det faktiskt. Och det är ju ett skifte som behöver ske både i professionalisering. När man väljer på kompetens istället för vilka man känner i sitt nätverk. Och professionalisering av styrelser också. 46% av alla styrelser, eller alla bolag som omsätter mer än 5 miljoner, har mer än 5 anställda, det kan vara 10 anställda, kommer inte ihåg exakt, har en aktivt arbetande styrelse. Har inte en aktivt arbetande styrelse, okej. 46% av alla bolag idag som omsätter mer än 5 miljoner, har mer än 5-10 anställda, har inte ens en aktivt arbetande styrelse. Utan de har en pappersstyrelse. Och det här är Almi som har tagit fram de siffrorna. Och där har vi en jättepotential. För det är ju forskningsbevisat att aktivt styrelsearbete är korrelerat till mindre konkurser och ökad lönsamhet. Så det är så här, kan vi påverka de här 46% att bara ha ett aktivt arbetande styrelsearbete, så hade vi kunnat ha ett högre svenskt BNP. För mer lönsamhet, färre konkurser, det blir det när det blir så stor skala. För jag tänker bara, apropå, nu är det väl just diversifieringen av kompetens och skills och olika infallsvinklar som är nyckeln, misstänker jag att det är den vinkeln kommer ifrån. Men om vi tittar ner på manligt kvinnligt, finns det några tydligheter kring eventuella skillnader där? Alltså, i ett styrelseuppdrag? Ja, i styrelseuppdrag så vet jag inte om jag skulle säga rakt av det. Men skulle säga till mina egenskaper, så är det vissa av mina kvinnliga egenskaper som gör mig väldigt bra på vissa typer av styrelsearbete. Det som traditionellt anses mer kvinnligt. Och det är väl kanske att jag, framförallt när jag jobbar som ordförande, att jag är bra på att facilitera samtalet. Jag behöver inte prata mest. Jag är bra på att se så att alla blir hörda. Få med hela gänget också bra på att sammanfatta och hela den delen. Så att dynamiken däremellan är väldigt viktig. Och det finns
det finns absolut egenskaper som jag skulle karaktärisera som mer kvinnliga som verkligen behövs i rummet. Och framförallt så är det väl också dynamiken när man har både kvinnor och män i det. Där man har ett rum där det är en psykologisk trygghet i att alla är där för att de har sitt perspektiv att bidra in med. Och du tror inte att alla tänker likadant. Alltså det finns inget grupptänkande på samma sätt. Och risken med grupptänkande, det hade varit bara kvinnor också. Eller bara män. Eller bara personer som har gått på Handels. Om vi ska säga det. Så det är ju liksom olika karaktäristiska grupper. Då tänker man ju att alla har ju samma förutsättningar. Alla har samma bakgrund. Alla har samma kunskap. Så om inte Robert säger att det här är fel så borde det kanske vara rätt. Om alla kommer med olika perspektiv, då måste man ju ta ansvar för sitt perspektiv och kommunicera det. Och det är det som är det riktigt coola faktiskt. Men då kanske man ska ha en AI där i styrelsegruppen då också. Det tror jag har varit bra. Komma med sina åsikter från sitt perspektiv. Det tror jag har kunnat ge jättemycket. Framförallt alltså använda det i liksom den kreativa fasen också. Det låter konstigt, men liksom ställa frågan, få in nya perspektiv och utmana liksom. Jag tänker, du har ju ett barn, va? Ett barn. Ett litet barn. Han är snart 2, men 2 års trots har vi i alla fall, så det kan sägas. Ja, nej, men det är sånt. Känner du igen? Ja. Ja, jag har ju 3, så att jag har ju gått igenom det ena och det andra. Ja. Men att få ihop entreprenörskap, styrelsearbete som mamma eller att ta hand om små barn, hur tycker du att det funkar? Alltså, jag har blivit, alltså det här är många som säger det, jag har blivit bättre som entreprenör och som förälder i mycket. Alltså, jag prioriterar mycket, mycket hårdare. Jag prokrastinerar mycket mindre. Jag gör allting direkt, för jag vet inte om jag ska vabba imorgon liksom, eller vad som händer. Sen värderar jag min tid på ett helt annat sätt. Jag har en väldigt bra avslappning, för att när jag är med mitt barn så är jag med mitt barn. Och försöker verkligen stänga av. Det kräver väldigt mycket disciplin, men det betyder också att jag tar den tiden att vara närvarande och stänga av och ta ansvar för det. Det är tufft många gånger, men då har jag mina timmar tillsammans med honom egentligen. Kan du vara 100% avkopplad då? För du har ju alltid någon liten grej där som ligger och spinner. Jag kan absolut inte vara 100%. Och alla som känner mig vet att jag har post-its överallt för att jag kommer på någon idé. Men det är ju det som är så coolt också, för när man då inte sitter i någonting annat, då löser man ju saker. Innan gjorde jag ju det på gymmet på ett annat sätt, men nu är ju det också så här när jag leker med honom eller gör någonting sånt. Så att det är absolut att saker sker samtidigt, men du kan också lösa ett problem när du gör någonting helt annat. Typ kolla på Pippi för 17:e gången eller bygga Lego. Så att för mig så har det varit, det är alltid utmanande liksom, men det har varit en bra grej för balans. Och jag tror att det har, även om jag sover mindre än vad jag någonsin har gjort, absolut, och tränar mindre än vad jag typ har gjort de senaste 15 åren, så har det gett mig mer också avslappning i att man faktiskt stänger av det digitala. Och det gör att man blir bättre på mycket annat. Återhämtning kan man kalla det. Ja, men typ av återhämtning som ändå byggs in i det. Och sen, jag lär mig skitmycket varje dag av att ha den här personen, och få ju så mycket kärlek och mycket bekräftelse och behov liksom. Man vill ju vara behövd. Så om allt annat går bra så är ju det väldigt enkelt att komma hem och mötas av en glad 2-åring eller snart 2-åring och faktiskt få lite perspektiv. Jag tror man blir kanske lite mer filosofisk också när man börjar 100%. Se som förälder ett barn som kommer och utveckla sin hjärna i en sån rask takt. Ja. Apropå just kombinationen med AI också. Att liksom, men det finns många lärdomar där. Jättemycket. Så, alltså, alla utmaningar är liksom värda det. Sen är det liksom den stora lärdomen som jag jobbar med varje dag. Det är liksom försöka vara 100% där man är. Och göra det liksom man committar till. Jag sitter hellre liksom, gör 100% det jag ska göra under mina arbetstider. Sen är 100% med min son, och sen sitter jag och jobbar sent på natten med det jag måste ta i kapp, än att jag skulle liksom försumma den tiden jag har med honom i de delarna. Men det är såklart utmanande. Alltså i perioder framför allt. Men det är en fantastisk utmaning, så ska sägas. Jag tror väl att vi kanske har täckt in tillräckligt mycket där kanske. Ja. Eller? Ja, jag tror det. Har du något mer du vill säga? Några liksom visdomsord på vägen?
Nej, alltså när det kommer till typ entreprenörskap, se till att du inte är ensam. Det är väl en sån sak. Hitta personer, om det så är en annan entreprenör att prata med, en grupp entreprenörer att prata med. Det är väl en så här stora lärdom jag också haft de senaste åren. Kommunicera dina känslor, hur du mår och hela den delen mer än vad du tror att du vill göra. Och då specifikt andra entreprenörer snarare än en annan typ av person som är anställd kanske? Du kan ha en mentor eller liksom en ordförande, tror jag är jättebra att jobba med också. Någon som hjälper dig som verkligen vill till samma mål. Tillsammans med att du faktiskt hittar någon annan att prata med. Jag älskar, alltså jag har en fantastisk ordförande. Det gör extremt mycket. Jag har också jättebra kollegor och medgrundare, så den delen det är jättebra. Men det är så skönt att ha den dynamiken. Men sen har jag ju också ett grundarsammanhang, alltså Founders Table, som jag sitter i och pratar och kurerat, gör det varje månad, håller oss, alltså, och det ger mig så himla mycket självledarskap och ja, men egentligen power till att göra saker och driva och inte känna sig ensam, inte känna sig galen på samma sätt. Så det är väl kanske mitt stora medskick till de som faktiskt är lite galna och vågar och extremt modiga och vågar köra entreprenörskap och satsa det, hitta ditt typ av skyddsnät. Och då kanske inte liksom bara ekonomiskt utan emotionellt på resan. Det är lätt att man jobbar lite för mycket också. Gud ja. Och det är lätt att jobba lite för mycket eller att man har framförallt kanske har dåligt samvete i onödan. För att man antingen för att man jobbar för mycket eller att man känner att jag måste ändå hinna med de här delarna. Och då behöver man höra liksom andra hur de hanterar. Och ändra det mindsetet till ett ställe. Jag väljer att göra så här. Jag väljer att jobba så. Jag väljer att jobba mitt i natten. För då kan jag göra de andra delarna. Jag väljer bort det där för att jag väljer det här. Det var faktiskt, nu har vi ju inte rundat av här, men det var en väldigt intressant sägning på den här nätverksträffen vi var på just gällande balans. Och jag vill minnas att du sa att du inte tror på balans. Är det en feltolkning? Ja, men jag tror inte på work-life balance. Jag tror mer på harmoni däremellan. Jag tror att work-life balance har fått ett ord där det blir liksom att livet och jobbet måste ha en jättefin balans emellan och det måste liksom lira hela. Alltså, jag tror att det där är supersvårt att hitta den balansen. Och jag tror också det ställer orimliga krav på människor. Men är det inte, alltså det kanske är ett verktyg som fungerar då om du är anställd och du vet inte, du måste liksom dra en tydlig riktlinje att nu är jag med familj och så, för att det är ett annat mindset lite grann. Ja, men jag sätter ju också tydliga riktlinjer när jag jobbar och den delen. Men det är inte alltid balans i det. Ibland jobbar jag mer och ibland så är jag mer ledig och det är lite det här, och jag tror att ibland så ger jag mer av min energi och min liksom passion till jobbet och ibland gör jag inte det. Och jag tror mer på den harmonin i att man faktiskt kan vara 100% uppe i ett projekt även om du är anställd. Och sen kan du också ha det lite lugnare en period och vara okej med det. Att det behöver inte alltid vara balanserat varje vecka. Och då kanske inte bara i tid utan också energimässigt. Och att det är okej att den här veckan, jag måste säga till förskolan att jag hämtar senare. För jag måste jobba lite extra. Eller den här veckan får min sambo hämta varje dag. För jag måste göra, nej jag måste inte, jag väljer att göra det här projektet. Ge allting den här veckan. Eller, det är helt okej att du inte alltid har balans. Men istället att det faktiskt funkar i harmoni. Att du faktiskt kommunicerar kring det. Och inte ställer orimliga krav. Det tycker jag känns bättre för mig med. Och många gånger personer som pratar om att hitta en balans i det. Jag tror att ställa orimliga krav på sig själva. Man ska liksom lämna sent, hämta tidigt, hinna träna. Du ska hinna jobba och sen så jobbar du lite på kvällen. Men du är egentligen jättetrött och orkar inte jobba på kvällen. Alltså, nu pratar jag om att jag jobbar kväll men ibland så kanske man bara ska fundera på vad skapar min vardag harmonisk liksom? Vad är det? Men för mig kanske det är att jag sitter hellre på kontoret. Det är inte den här traditionella Stockholmsdevisen om att hämta hyfsat tidigt, men jag jobbar där, vet att min son har det superbra på förskolan. Sen hämtar jag, sen är jag 100% med honom. Eller liksom balansen däremellan. Och det tror jag kan vara viktigt. Eller harmonin. Eller harmonin. Ja, bättre ord. Ja, men det gäller ju att hitta sitt egna sätt att jobba på som funkar. Ja, och jag tror nog kanske lite det här att jag träffat så många som faktiskt skapar en stress i att de vill hitta en balans. Och jag tror att det är därför jag lite reagerar på ordet också. Att de vill hitta balansen och det blir nästan en negativ stress för det.
Och då tappar det själva poängen. Det tappar poängen helt. Och jag tror också det här att vi har alltid varit sådana som människor med. Att vissa perioder så jagar man mer eller gör man det. Alltså samlar man mer, gör lite olika. Och jag tror att vi mår bra av att ha lite upp- och ner perioder med. Inte bara personer som kanske är som dig och mig, men alla mår bra av att prestera lite mer under en period och hitta det. Men där också man faktiskt får lära sig att samarbeta hemma och också kommunicera mycket kring det. Kommunikation är viktigt. Otroligt viktigt. Så det är väl någonting som alla kan bli bättre på. Alla kan bli bättre på och alltid kan träna på. Så det Tack tror jag. Hanna för att du kom hit. Tack för att vi fick komma. Jättekul.